I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. I was frozen today! I did not hit her. It's not true. It's bullshit. I did not hit her. I did not. Oh, hi, Mark. I was frozen today! Hallå där ute YouTube. Det är jag som är glad och sur. För att jag kan vara glad och sur. Och välkomna till min vlogg. Yay, wow, applåder. Klapp, klapp, klapp. Ja, den här gången går det inte lika långt mellan vloggarna. Så det är ju gött. Men hela dagens vlogg kommer handla om en grej. Och det är att jag var precis hos psykologen för ett andra besök. Och den här gången fick jag träffa en överläkare. Ja. Ermagerd överläkare. Och om jag hörde rätt, vilket inte alls är 100% möjligt, för att jag hör dåligt. Alltså, jag kan ju ha hört fel med största sannolikhet, ja. Men om jag hörde rätt så har jag en neuropsykologiskt funktionshinder. Och jag sa just en sån. Jag menar att jag har ett neuropsykologiskt funktionshinder, ursäkta mig. Ja. Detta innebär att jag har väldigt svårt med sociala samspel. Alltså det innebär att jag har svårt för att prata med folk och jag är inte särskilt bra på att samarbeta och sånt. Men jag är ändå lika intelligent, om inte intelligentare, tror jag det heter, ja det gör det, än andra människor. Det kan inte stämma just på mig, men på de flesta som har och sånt så stämmer det. Men ja, så jag har neuropsykologiskt funktionshinder. Ja, jag såg att det fanns olika sorters sådana. Så jag vet inte vilken sort jag har. Men det kommer jag väl få reda på inom sinom tid. Visst, det kanske är kö på några månader tills jag får reda på det, men det kommer bli jävligt gött att få reda på det. För jag har länge undrat varför jag har sådana problem med att prata med folk. Och nu har jag äntligen nästan fått reda på det. Hon sa, ha inget undvikande beteende. Och just då tänkte jag inte på det, men nu i efterhand så tänker jag ju, attans bananer. Bananer. Ja. Så kom jag på det att jag har ju redan ett undvikande beteende. Fuck my life. Wow, vad mycket känslor jag uttrycker med mitt ansiktsuttryck. Men jag vet inte, jag är trött, så det är därför jag inte uttrycker något med ansiktet. Så kan det gå. Så ja, det var vad jag ville prata om i dagens vlogsavsnitt. Och jag antar att jag kan ställa en fråga. Om någon där ute är typ sjuksköterska, överläkare, läkare eller har någon släkting, kompis, mammas, farbrors apa som är något av delarna, så fråga gärna dem om neuropsykologiskt funktionshinder och så berätta lite mer för mig om vad det är. Så är ni snälla, för att jag kände att Wikipedia inte hjälpte mig så mycket i det här. Men det var vad jag hade att säga idag. Så ja, tack för att ni tittade. Det är Glad och Sur som säger hej då. Bye.